Och det är den första Astonen med Merca-motor. Vi har ju inte haft någon tur med Merca. Nej, men det har vi bara motorn. Jag har aldrig sett en bil med så jävla mycket knappar. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, och på 13, 14. ratten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aj. Så ja. Det här sitter det någonting. Eller drar jag sönder en panel nu bara? Där! Men gud! Det är ju en engelsk bil. Aston Martin, de byggde ju bilar som var vansinnigt vackra men de var svala och sen såg alla likadana ut. Vi ska reda ut idag nu om det är en sportbil eller om det är en GT-bil. Det här är viktigt. Det här är konsumentupplysning. Det tar emot att säga det, men det är väl världens bästa sportbil skulle jag säga. Ja, fast inte världens skojigaste sportbil. Nej, men världens bästa. Välkomna till Ösvering, Automotorsport, förnuft och känsla. En underbart krispig novemberdag. Ja, det är helt otroligt att det är november. Ja. Och att vi har den här bilen hitkört enkom för oss från Tyskland. Från Deutschland? Japp. Man tänkte att den skulle komma från England. Ja, men de har nog sitt PR-kontor i Tyskland. Ja. Det har ju hänt saker inom Aston Martin också. Det rullar ju på där. Det är nya ägarpengar. Ja. Det händer massa mycket. grejer. Ja. Massa nya bilar ska komma och det är massa ny teknik in i grejerna. Men här har vi en Vantage. Och det är den första Astonen med Merca-motor. Jaha. Ja. Är det bra det? Det är bra. Okej. Jag lovar. Vi har ju inte haft någon tur med Merca. Nej, men då har vi bara motorn. Ja, vad bra. Det ser lite skumt ut. Du, jag tycker att om jag får säga någonting negativt om denna i annars väldigt vackra bil så tycker jag att det ser ut som en Mazda Miata. Lamporna, absolut. Det tycker jag. Och sen färgen också. Vi körde ju en Miata med samma färg. Ja. Fast den här lacken är ju så djup. Så djup. Alltså, och jag stenskottsfolierade den så det är ingen fara. Nej, den är underbar. Ja, den var ball. Men den är skitball i bak. Ja, men alltså, jag tycker... Alltså, den är ju arg den här i designen. Jag tycker att Aston Martin, de byggde ju bilar som var vansinnigt vackra men de var svala och sen såg alla likadana ut. Men nu har de tagit i och liksom blivit karaktär igen. Ja, för så här är det med Aston Martin. Så här är det. Nu ska jag tala om exakt hur det är. Right. De vill vara en sportbil antar jag. De har liksom hamnat mitt i en grop mitt emellan sportbil och GT. Som är lite svårdefinierad. Aston Martin, vem köper en Aston Martin? Det är inte sportbil, de har mycket hästar ofta. Men de är inte så snabba. De går inte så fort. Och GT-mässigt så finns det också bättre bilar. De är någonstans mitt emellan där. För en nobel Djursholmsman i sina bästa år. Ja. Men då är det här en lite för liten bil. Då tar man den större modellen som heter... DB9 eller Virage eller vad fan den heter. Vanquish, ja. Så kommer ju... Det kommer en SUV också. DBXen, den ska också köra. Ja. Men den här är de är svårdefinierade. Ja, det här är lite och nu ska vi ska reda ut idag nu om det är en sportbil eller om det är en GT-bil. Det här är viktigt. Det här är konsumentupplysning. Jag vet vad det är. Som vi tar på jävligt stort allvar. Men alltså designen då? Titta nu på designen. Ja, jag tittar. Ja, vad säger den då? Den säger... Hej, jag är snabb. Eller? Jag jobbar på kontor som chef och måste hävda mig med en massa kolfiber. Den är väldigt aerodynamisk och mycket... Alltså, kolla den här diffusorn här. Jo, men det är det här jag menar. Det är så jävla mycket sånt här och sen är de egentligen inte så jävla snabba. Nej, eller det vet vi inte än, vi har inte kört det. Den här är liksom mer modern än de gamla sakerna. Den här är nästan 200 kilo lättare än den gamla Vantage. Okej. Så att den är ju... Det kanske är lite pulver i den här då? 510 hästar. Snygg. Varför vill du titta här inne? Jag ska visa en sak. Men nu går det ju inte att få upp den. Har vi öppnat den? Nu öppnar vi igen. Där är det fel knapp. Den där ska du trycka på. Jag öppnade den med bakluckeknappen. Det är öppnat. Ja, men nu är det en paj då. Vi stänger den och börjar om. Så. Jävlar, den var tung och konstig. Jävlar, det är ett rejält då. Det här funkar faktiskt. Och här säger de att man ska kunna ha saker som man ska kunna nå. Från... Om man är någon form av ninja. Ja, och så kommer allting åka farande framåt. Ja. Men det som jag skulle visa, det är här. Jag vet inte om du ser det här. Och här. Där. Den här slår i. Ja, det gör den. I här. Så att lacken nöts ner. Ja, båda sidorna är det så. Ja, jävlar. Och det är inte så jäkla bra alltså. Men vem ens ser en sån sak? Alltså,
Hur kan du efter att ha tittat på bilen i 3 minuter Jag körde den igår. det? Jag körde den igår. Jaha, okej. Ja, så att, och Det kommer nöta ner, det kommer nöta sönder lacken Ja, här. och det är liksom, så ska det inte vara på en sån här bil. Nej. Nej. Jag tycker att de har gjort en jättedesigngrej både med grunkan där fram och texten. Jag vet inte om det ska vara någon form av kolfiber eller någonting. Men det ser bara ut som att det är smutsigt. Ja. Tittar vi i fronten också tycker jag. Ja, skitkul. Vänta, här sitter det någonting. Eller drar jag sönder en panel nu bara? Prova. Jag är rädd att jag bara drar sönder någonting. Var det inte 30 000 i självrisk på den här jävla bilen? Jag har något jag håller på att dra i. €3 000, ja visst. Ja, men jag kommer att ha sönder någonting. Det kan inte vara som att man måste ta sönder bilen för att öppna motoren. Nej, men det går inte. Det är konsument som... Jag har hela jeans idag, vilken är en jävla tur. Ja. Det är en väldigt tur. Vi är väldigt lyckliga för det. Kan vi inte bara skita och titta på motorn? Nej, vi ska se på... Där! Men gud! Det är en engelsk bil. Ja, de har inte flyttat på den grunkan. Ratten brukar sitta här. Man kan inte få allting för 2,3 miljoner. Kostar den 2,3 miljoner? Så som den står med den här. Alltså kolla taket. Åh jävlar. Kolla inredningen. Alltså, Det var lite dyrt. Taket, alltihopa. Alltså det är ett jättepaket med kolfibergrejer på den här bilen. Ja. Det är vackert. Men 2,3 miljoner. Ja, Det är mycket pengar. det är som en Porsche 911 Turbo. Ja. Vilken Det är- vill du hellre ha det är då? också Bara när du mycket- sett den? Va? Vilken vill du hellre ha efter bara sett bilen? Den här vill jag inte ha för att den har bara 2 säten. Ja, nu ska vi börja om. Och inte få upp den här istället. Japp. Hela produktionsdagen går åt för att öppna huvudjäveln. Och ser det ut precis som under vilken huvud som helst. Jag hade kunnat öppna på min Audi. Nej, det ser mer ut som en racerbil än din Audi. Ja, den här. Det ser ju aluminium och alltihopa. Och det här ser väldigt racet ut. Motorn ligger jättelångt bak. Och här har vi turbo och dubbelturbo. Det är Jordan Haynes vi ska hänga om det är någonting som pajar här. Final inspection. Ja. Ja, Undrar om de gör det där för att det ser coolt ut att det är en människa som har gjort det så att säga. Men samtidigt så är det ju otroligt fin personalvård. Alltså, det är en egotripp för människorna som jobbar där och får sitt namn på bilarna. Ja, det är typ 2500 som jobbar på Aston. Ja. Kan det stå vilket av de 2500 namnen som helst? Det tror jag inte. Ja. Bossen brukar skriva på den första av varje bilmodell. Jättekul. Ja, Kan vi få stänga här nu? Motorn långt bak, dubbelturbo, AMG, 4 liters, 510 hästar. 510 hästar. Jag har aldrig sett en bil med så jävla mycket knappar någon gång. Nej. Jävlar vad med knappar. Det ser inte klokt ut. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Det är typ, Och här också. det är typ 30 knappar. Och här är det ju också. Japp. Det är ju 40 knappar i den här jävla bilen. Och på ratten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det är över 50 knappar. Över 50 knappar. Ja, det är mer. Och så här också. Det här är bilen för dig som gillar knappar. Ingen snack om saken. Fan vad lågt jag sitter. Vad tycker du om inte Vad gör fan vad lågt jag sitter. Men du vill ju sitta lågt. Ja men vad fan, det behöver ju inte vara 40 centimeter mellan mig och ratten. Herregud, jävla biljävel. Men en sportbil ska man sätta så lågt som det bara går. Ja. Man vill vara nära asfalten. Ja. Interiören, är det, om du tänker så här, om du skulle blunda, vad gör inte det nu när vi kör? Om du skulle blunda och skulle tänka Aston Martin interiör. Och sen så öppnar du ögonen och så ser du det här. Nej, vad är det som inte stämmer i dina tankar och... Först så tänker jag Alcantara istället för skinn. Ja, Det är det första jag tänker på. för det är lite mera kitcar eller mera lågproduktion. Ja, så det här är lite finare. Ja, Du överraskar dig med att det är lite bättre. nej, jag tycker tvärtom. Jag tycker Alcantara skulle vara mycket coolare. Okej. Den ballaste inredningen jag vet är min gamla Superleggera Lambo. Ja. Alcantara överallt med kontrastsömmar. Så jävla hård. Jag gillar ju egentligen knappar, men det här är ju larvigt. Det är 50 knappar har vi räknat till i biljäveln. Och det är ju Mersas knappar. Den här gamla, antika navigationen, eller infotainment, det går inte. Nej. Det bara funkar inte. Nej, den är överplottrig. Men om du skulle öppna ögonen och se hur skulle den se ut? Alcantara, sen då? För mig en Aston skulle nog vara... För mig är en Aston en lyxig sportbil. Ja. Då skulle jag vilja se den mera lyxig och ombonad än när man kliver in i vilken annan sportbil som helst. För Aston måste ha ett existensberättigande och då är det en lyxig sportbil. Ja. Det är inte en
den går inte lika fort som sina konkurrenter i övrigt. Utan det här ska vara en glidarsportbil. Och då tappar man det lite om man tar bort det. Och sen tycker jag att alla de här knapparna gör att det ser billigt ut. Alltså den skulle, om jag skulle öppna ögonen och bestämt hur den ska se ut, den skulle vara mycket, mycket renare, mycket mera elegant. Mysigt ljud när man... Ja. Det är det, fan. Den skulle vara mycket mer elegant. Elegant, ja. Mer elegant. Om du skulle jämföra imagen Aston Lambo. Det är två helt skilda saker. Ja. Det är fruktansvärt stor skillnad. Men de är ganska lika på sitt sätt att köra, för de här är arga båda två. Men jag skulle nog säga att en Lambo, jag skulle hellre köra en Huracan på banan än den här. Ja, men hur snabbt kör du din Lambo då på banan? Ja, men vad fan, sluta. Sluta, säg inte det någon mer. 4603. Oj. Hur många bilar tror du de byggde i fjol? Aston? Ja. 6 000. Skämtar du? Är det 6 000? 6 000. Men vad helvete är det med mig och mina gissningar? Det är inte och hur många bilar har Aston Martin byggt totalt genom historien? 6 000 nu, det betyder... Ska du börja räkna också? Oj, den släppte lite, den släpper lite. Det känns som den ormar sig lite. Den ormar sig, det är jättehäftigt. Alltså, den här är en full hand att ta hand om. Jag skulle vilja påstå, totalt har de byggt 100 000 bilar. Ja, 80 000 bilar. Det var väldigt bra. Ja, men det var nära. Det var väldigt bra. Ja. Så det är ju unika bilar, ovanliga bilar. Det finns som sagt inte ens en återförsäljare i Sverige. Det tycker jag är synd. Ja, det är synd. Ja, för det var Karisma, men de har inte längre. Nej, tyvärr. Men det dyker säkert upp någon ny. Ja, men de är underbara, härliga bilar. Ja. Jag gillar ju Rapiden. Ja, den är snygg. 4-dörrars med den här monstergrillen. Jag tycker den är svinnice. Har du kört den? Jag har kört den vid något tillfälle bara, men jag gillar hur den ser ut. Ja, den är supersnygg. Så de gamla bilarna är ju värda, liksom, där har de lyckats hur bra som helst. Men det är svårt att lyckas mycket bättre med de gamla bilarna vad gäller värdet på bilarna. De här gamla Gissa vad Bond, alltså den bilen DB5 som var med i filmen här nu senast. Som var med i filmen? Japp. Den gick ju för 100 mil säkert. Ja, 60 i alla fall. Känner man sig som en lord bakom ratten under Mackan K? Nej, det gör man inte. Nej. Jag är lord, vill jag påpeka nu. Vad bra att du tog upp det. Jag köpte lordtitel till mig själv och mina närmsta vänner för typ 10 år sedan. Vad kostar det att bli lord då? Ja, jag kommer fan inte ihåg, det var inte jättedyrt. Man köper någon liten plätt av ett slott i England och så får man kalla sig lord tydligen. Okej, du brukar inte kalla det lord så ofta. Nej, jag gör inte. Jag har inte utnyttjat det där ordentligt alltså. Tydligen kan man få in det i passet och allting om man är så. Men nej, jag har struntat i det. Nej, det här har ingen lordkänsla. Nej, det här har ingen lordkänsla överhuvudtaget. Jag vet inte vad jag ska jämföra det här med. Alltså om man ska säga, vilken bil sitter du i? Jag vet inte om jag är alls överens med den här inredningen. Jag tycker inredningen känns billig. Den är amerikansk. Ja, men den känns billig. Ja, fast den är full av det här är inte en bil för 2,3 miljoner med allt det här. Det här är en billig bil. De kör lite falsk marknadsföring, Aston Martin, för att de utstrålar mer fart och deras hästkraftsantal liksom tänker att men den här bilen borde vara lika snabb som den bilen, men det är de inte. Den här är det tycker jag. Ja, men inte de tidigare. Nej, det är så här, vi har en Vanquish här med 550 hästar och så jämför man den mot en annan bil med 550 hästar så är det liksom mil prestandamässigt emellan dem. Så att de skulle liksom behöva leva upp till det lite bättre. Men det kommer de göra med alla Merca-motorer. Ja, och det är bra. Det är bra. Det är jättebra. Är det här en bekväm bil på långfärd, undrar Kristoffer W? Nej, den är jättemycket vägljud och motorn och avgasljudet hörs hela tiden. Ja. Och den är väldigt, väldigt stötig. Alltså på det mest komfortabla läget så är den fortfarande väldigt, väldigt stötig. Ja. Så det är en riktigt dålig långfärdsbil. Jag säger nej. Den här är ju en trackday-bil eller en... Men det är ingen som kommer köpa den här för att åka trackdays. Det finns inte synd. En människa. Det är synd, ja, men det är inte en människa som kommer göra. Nej, men den skulle göra så bra. Ja. Alltså den är häftig. Ja, den är häftig. Den går bra. Ska jag fråga till mig här? Jag tar dem också. Ja, kör. Den ser ut som en Tesla på steroider, eller vad tycker ni? Hampus K. En Tesla. Jag tycker den ser ut som en Miata på steroider. Ja. Jag tycker det ser ut som en Miata som har käkat testor. Ja, det tycker jag med om. Porsche 911 Turbo eller Vantage, undrar Harry K.
911 turbo tyvärr. Alltså den är ju den absolut mycket bättre vardagsbil och den är bättre på egentligen allting som 911 turbo, Ja. det tar emot att säga det, men det är väl världens bästa sportbil skulle jag säga. Ja, fast inte världens skojigaste sportbil. Nej, men världens bästa. Ja. Den är fyrkitsig, Ja. den går som, Ja. den går vulgärt fort. Ja, den är mycket snabbare än den här. Ja, det är inte ens i närheten Nej. prestandamässigt. Och det är Porsche liksom. Den går att använda i alla väder och vindar och hela året runt. Kolla här. Nu åker den här upp. Det ser inte bra ut. Ja, men vad fan. Kolla nu. Nej. Har vi redan haft sönder en biljävel till? Men det var inte mitt fel. Nej, det var inte ditt fel. Det är alltså upp med rutan och så vägarna var uppe för den här listen åkte Jaha, med den upp. åker inte upp. Ja, listen åker med upp. Ja, men du får inte upp rutan alltså. Nej. Och regissören står där bara, kör. Bilen är paj. Ska vi be honom trycka ner den eller ska jag kliva ur och trycka ner? Ja men Sebbe, vi har ju problem. Stå inte och skäll. Vi måste få ner listen här. Vi kan inte få upp rutan. Eller så får vi köra med rutan öppen. Det kan vi också göra. Det är fel på bilen. Den där listen, kan du trycka ner den från utsidan? Eller så får vi köra med öppen ruta. Det är tufft. Det är tufft alltså. Varför är alla bilar vi får tag i trasiga? Vad fan har vi gjort för ont? Så, nu kan jag få ner den. Så. Alltså det där ska det inte vara på en bil. Alltså, För 2,3 miljoner, tycker du inte det? Visa upp rutan nu då. ja. Nej, det blir ännu Nu värre. gjorde du ju ännu Ja, värre. men vänta ner med den igen då. Ja, men jag försöker- Du får ju stå för den här självrisken, det ska jag ha klart för dig. Absolut, jag swishar dig sen. Så kan du få. Så finns det då... Jag är alltid nervös när du ska köra en snabb bil. Alltså jag blir så här åkrädd. Ja, vad tror du jag blir då? Innan. Det här är jätteläskigt. Ja, men den är 510 hästar, väldigt mycket bakhjulsdrift och väldigt mycket självrisk. Och så vinterdäck och sen så vet jag att den är snäpp. Igår när jag körde på landsväg 80, det var blött på, och så gasade man på och så stack den så här. Åh jävlar. Och då blir man så här, nu tar vi det lugnt. Nu är motorn arg och nu är fjädringen satt i sitt sportigaste läge. Och så Oj, den puffar och puffar lite. Vad den här AMG-motorn är jättehärlig. 4 liters AMG. Ja. AMG GT-motorn, va? Är den bara 4 liter? Allting som är så numera. Men den ligger väldigt, väldigt plant. Ja, det gör den. Och styrningen Den är som helt sagt är väldigt trevlig styrning. Fast den ser ut att vara en stor och tung bil. Men den Jag är inte försöker att se cool ut när du kör, men det är helt jävla omöjligt. det. Kan du se cool ut? Nej. Nej, men du vet, lite så här chill. Så här, ja, men det här är väl ingen fara. Ja, lugnt ja. Du är med ESP:n. Av med ESP:n. Off. Tack. Jag trycker in den där och håller den inne ett tag. Annars får jag skälla regissören. Ja. För då säger han bara, men gör så där! ESP Ja, nu kom det upp en jättestor gul varningslampa. Perfekt. Och nu är hastighetsmätaren och värderäknaren arg också. Oj, allting är argt. Nu är det argt. Nu är det dags. Nu är det dags. Åh, herregud. Ja, men den svänger in väldigt, väldigt bra. Det är faktiskt en riktigt bra track i bilen här. Ja. Och så Åh, och den jävlar. vrider loss. Alltså, Och där vred den loss. den vrider loss hela tiden. Och den har riktigt feta däck. Okej, det är vinterpuckar. Oj. Oj, men det känns som att det är något system i fortfarande. Ja, den släpper inte loss hela alltihopa. Nej, för nu har vi ju... Åh, herregud. Jag kikar på vad du vill. Av allting eller? Jo, vi har ju tryckt in Det här. står ESP Track, står det. Det går ju inte. Nej, men jag har ju tryckt in... Off står det, ESP. Jag har tryckt in den 10 sekunder. Har du tryckt på rätt Det vi gjorde knapp? här nu var då ju att man går in i Track. Innan så behöver man ju stänga av, hålla i den ett bra tag. Det gjorde vi. Då kommer det ESP Off. Track. Ja. Och sen trycker man ytterligare en gång och håller i länge. Men det Och gjorde då vi också. försvinner ESP Track. Ja. Men vi gjorde det 2 gånger. Skitsamma, han har löst det nu. Han har löst det. Nu får vi se. Varför måste alla system vara så svåra att liksom stänga av? Ja, det är jättekonstigt. Va? Känner du skillnad? Ja, jag vågar inte. Jag har varit rädd nu. Jo, jag känner skillnad. Vi ska se här. Här kommer svaret. Svaret kommer nu. Det känns som på is där. Då var det lite halare helt plötsligt. Den där är lite så här returig. Ja, den var returig. Bilarna brukar inte vara returiga. Nej, men den var det. Den var det väldigt returig. Ja.
Vad kan det bero på? Jag vet inte. Släpper upp gasen för tidigt? Ja, men jag var ju på väg rakt ut på åkern. Den här väskan är inte optimal. Oh! Den är väldigt... Ja, det var det. Ja. Precis så här jag tänkte att den här bilen ska vara. Väldigt tail happy när man väl Jo, men den kommer ut med en tillbaka-kaka som inte är så jävla nice. Nej, det gäller att hålla i hatten. Ja. Och jag måste få prova den här sen också med ESP off. Usch då. Oj. Oh, alltså, den är läskig. Giftig alltså. Alltså den har ju... Va? Det är inte många bilar som är sådär. Nu ska vi se. Nu får du... Oh, där ja. Klara, färdiga, gå. Alltså att den sticker i sidled. Satan. I start. Det är helt underbart. Ja, kom igen Ja, nu den blir svänger in så vikt. 2,3 rattvarv. Huvudslag på den fyrkantiga ratten. Gillar du den? här Just gick nu det fort. tycker jag... just nu är jag... Du körde fort där. Ja, jag vet. Fort än det brukar göra. Jag försöker. Faktiskt. Det är alla 510 hästarna. Åh, härligt! Alltså den har ju så mycket kraft där bak. Och den här är faktiskt... Den är ju... Kan man... Åh, perfekt! Nu ska vi inte understyra som ett jävla pucko här. Det ska vi inte göra. 44,82. 44,82, ja. Det blir inte bättre än Vi så. vågar inte oss på. Det är där, den där kurvan där nere är fortfarande Det är blöt. skugga och det är jätteblött där. Och vi har alltså vinterdäck och det är blött. Och det är ingen bra grej om man ska köra rekord på en bana. Nej. Nej. Vill du testa jag den här? måste Men köra. är det okej om jag står bredvid då? Nej, du måste åka med. Ja, som sagt. Den är mycket. Den är Som kort. sagt. Den är kort och snappig. Ja. Och mycket pulver. Ja. Aj, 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 aj. Så ja. Så ja. Så ja. Ja, precis. Den där är läskig. Den är ju fantastisk, Ja, men den är läskig. Ja, den är underbart härlig. Ja, men nu räcker det. Nu räcker det, säger du det? Ja, nu kör vi av banan. Eller alltså inte så. Utan vi kör av och kör nästa bil. Riktigt jäkla spännande och kul att köra. Ja, men det är den där på slutet. Jag gillar inte det. Jag kan inte säga att jag tycker att det är särskilt ballt. För att jag... om man är snabb tillbaka. Alltså, Ja, men de där rycken är ju för fan livsfarliga. Det här är ingen bil för Alriks lynniga kör. Nej. Jo, det var Fan, jätte... korta hjul. Det är helt Jag gillar underbart. Ja, jag bara, åh. Vem köper den här? Jag tycker det är kul att försöka profila köparna. Vem köper den här bilen? Är det en extrovert person? Jag tror måste det vara. köparen är en företagare som bor i norrförort, som är framgångsrik, som vill vara med. Han kan ingenting om bilar, Okej. men han vill vara med i bilgänget. Aha. Han går inte från någon annan sportbil till den här. Vad har man för bil innan den här? Utan han liksom, fan jag sålde av min firma nu för 160 mil. Jag köper en sportbil. Du kanske har haft Ferrari och tyckte att det var lite stökigt? Eller Jag tror att inte man går från en Ferrari till en sån här. Jag tror inte det. Nej, alltså inte känslomässigt. Nej, man gör inte det. Nej. Man sätter sig inte i en sån här bil efter man har Inte suttit i en Ferrari. Inte den här interiören. Nej. Exteriören hade man kunnat göra. Exteriören ja, men Och när drivlinan och alltihopa. när man sätter sig i den här Nej. jämfört med en Ferrari eller en Lambo så är det ljusår emellan. Tyvärr. Tyvärr är det så. Den här kommer ju ge ett mer spännande liv tror jag på alla sätt och vis än en Yellow Turbo. Alltså körmässigt och ekonomiskt. Men och du allting, vet, alltså. det är knappt jävlar för ditten och datten och... Nej, det skulle ha suttit i en display alltihopa det här. Allt Ja, det här skulle det bort. skulle varit... Clean, en snygg display, Ja. tjing tjong hallonstång. Ha en speciell knapp som det står radio på. Och en som det står tel på. Jävla skit alltså. Jag körde ju först för en Vantage V8 på 80-talet.
Då kändes det som en traktor. Den var tung och så här. Det var helt... Men de har aldrig varit särskilt snabba. Det var liksom, jag förstod ingenting. Det här måste vara den första riktigt snabba Astonen då. Som jag har kört i alla fall. Ja, den var tung. Det var, även fast den inte gick jättefort runt Ösvering. Nej, det hade fel däck också. Men i alla fall. Men den var ju ett jävla ös. Ja, den var ju alltså, den har ju nerv. Ja. Den har mer nerv än en 911. Ja, det har den. Definitivt. Så att det ger vi den. Ja, det får den. Nu är det dags för betyg tycker jag. Det tycker jag också. Aston Martin, jag gillar det varumärket. Jag tycker att det är coolt. Jag skulle inte välja den här bilen. Jag skulle väl välja en Rapid då, eller någonting. Men, och känslomässigt får den för att den är otroligt vacker. Lite för mycket Miata. Men interiören fuckar den för mig lite grann. Så att den får... Men och körglädjen ändå finns där. Körglädjen finns där, absolut. Du kan skrämma vem som helst med den här. Ja, men jag får ändå känslan av att jag sitter i en bil och skulle jag lägga 2,3 miljoner så finns det så många jag skulle välja innan den här. Man kan få den för runt 1,5 utan allt det här. Ja, det är mycket bättre. Ja. Och det här är ju inte ens värstingmodellen som kostar 2,3. Det är mycket stålar. Jag säger 5,5 poäng. Jag är snål. Du är lite grinig då. Alltså förnuftsbetyget blir bara 2. Det är inte ett förnuftigt val. Det enda förnuftiga är att den är ovanlig. Om man tycker att det kan vara förnuftigt någonstans. Den är otroligt vacker. Den är otroligt vacker. Och man vill ju ha den på sitt sätt. Alltså ha den här hemma i sitt fina garage och bara gå ner och titta på den. För det kan man göra. Man kan bara gå... Med de orden. Så, over and out. Over and out. Ja, vi ska åka och käka. Vad ska vi käka? Fan vad svårt alltså. Jag tror vi ska ha en riktigt bra stek idag. Ja. En blodig, riktigt bra en stek. sån här Angus. som är kokad i öl då. Då blir det lite engelskt. Ja. Vi tar en engelsk kokt biff. Ja, det blir bra. Ja, men vi säger så. Ja, vi ses nästa vecka.